I den här uppgiften ska studenterna ge varandra respons efter att de har lämnat in sina rapporter. Den inställningen kan du som lärare göra redan när du skapar uppgiften, men det går också bra att göra den i efterhand. Tänk bara på att vara tydlig i kommunikationen så att det inte blir en överraskning för studenterna att det tillkommer kamratresponser. Så här gör du för att ställa in kamratresponsen. Börja med att klicka på redigera så att du kommer till inställningarna för uppgiften. Och så letar du upp inställningen för kamratrespons och bockar för den. Och här kan du välja att Canvas ska fördela helt automatiskt och i så fall får du sätta ett datum när det ska fördelas. Men jag väljer istället att jag vill fördela manuellt så får jag lite bättre kontroll. Och sen rullar du allra längst ner och sparar. Studenten måste ha lämnat in sitt arbete för att få lov att ge kamratrespons. Och därför är det bäst att fördela manuellt efter att studenterna har lämnat in. Och för att fördela manuellt så ska du befinna dig på uppgiftens sida och så klickar du på kamratresponsuppgifter. Och här kan du för varje student lägga till vilket arbete de ska ge respons på. Men i mitt fall så är det bara en jag vill välja och det är att Görel, hon ska ge respons till Hanna. För de övriga tänker jag låta Canvas slumpa så då fyller jag i att jag vill ha ett arbete per användare här. Och så väljer jag att jag vill tilldela kamratrespons. Och då slumpades det till de övriga. Skulle det vara någon student som inte har lämnat in, som Anna i det här fallet, så kommer den studenten inte att få något arbete tilldelat när jag slumpar ut. Det går fortfarande att lägga till manuellt till den här studenten. Men det är viktigt att veta att det är fortfarande så att studenten måste lämna in ett eget arbete för att kunna delta i processen. Nu är du klar med det här steget som lärare. Vill du se hur det ser ut för studenterna? Studenterna kan se vem de ska ge respons till på flera olika ställen. Bland annat via modulerna om uppgiften ligger i en modul och inne i själva uppgiften. Om det är en student som inte har fått någon att ge respons till så kan det alltså bero på att den studenten själv inte har lämnat in ännu och då måste studenten lämna in. Det kan ju såklart också bero på att den person studenten skulle ge respons till inte har lämnat in. Och i det senare fallet så kan du gå in via kamratresponsuppgifter och ge studenten ett annat arbete att ge respons på. Men här har vi en student där det har funkat precis som det ska. Studenten kan klicka på namnet för den hon ska ge respons till och antingen ladda ner arbetet eller öppna det i en vy som ser ungefär likadan ut som den du själv använder i SpeedGrader. För att räknas som färdig med responsen så måste studenten även skriva en kommentar i sidomenyn. När studenterna har skrivit sina responser till varandra hittar du som lärare dem via SpeedGrader. Om studenterna som här har kommenterat direkt i texten så ser du de kommentarerna jämte dina egna kommentarer. Det kan vara bra att veta att den student som ger respons aldrig kommer att kunna läsa vad du som lärare skriver. Det är också bra att veta att om det är flera studenter som ger respons på samma arbete så kan de inte läsa varandras kommentarer. Det går alltså inte att använda den här funktionen för att diskutera en text, utan det är bara den student som har fått kommentarerna plus du som lärare som kan se helheten. Om du har ett behov av att se vilka som är färdiga med responsen så går du till uppgiftens sida och så klickar du på kamratresponsuppgifter. Och då ser du att de studenter som har fått en bock, de är färdiga med de steg som krävs för kamratresponsen. De som har ett litet utropstecken är inte färdiga ännu.